Vi har fucking OV Patch Notes Mm. som kommer ut nu maj den 14. Bland En annat en... tisdags. Förlåt? Det är tisdags. Yes. Det var en Overwatch och Porsche collab. Vi fick ett par Porsche skins till OV på Diva och Farah. Som var helt okej skins. Det var inget makalöst imponerande med det. Tyckte jag i alla fall. Jag vet inte vad du tyckte, Per, om du kollade på dem. Jag tycker det är den sämsta collaben hittills. För det är jättetydligt att det bara är cash money grab. Det är inte ens ett game mode eller någonting som det har varit i de andra. Det är fan någon par med One Punch Man collaben i hur dåligt det är. Skinsen är väl snyggare nu. Men jag ser inte riktigt heller vad är poängen. För de marketar ju för fucking Overwatch. Mm. Och det är ju sådana som jag och ni som spelar Overwatch. Ja. Ja, vi kommer ju aldrig ha råd med en Porsche i våra liv. Nej. Så jag ser inte vem det är de marketar till. För Nej. de släppte det ju nu för att marketa en ny Porsche. Ska kolla vad den hette. Nu minns jag inte vad den hette. All Electric Porsche Taycan. Yes. Och jag skulle gissa, den är dyr för den Porsche. Mm. Och de gjorde jättemycket reklamer inför den här. Och så bara liksom händer ingenting. De släppte 2 skins. Det är lite dog. Ja. Liksom One Punch Man collaben är ju annorlunda på så sätt också att det är ju en serie som folk tittar på. Så den fick ju mer hype på så sätt att folk gillar ju den serien och därför vill köpa skinsen. Jag gissar att det finns folk som spelar OV som gillar Porschar, men det är lite en annan grej för det är ju liksom inget det är en helt man sätter sig in i och det är inget liksom. man kommer kunna ta del av så här 99,9% av oss heller. Nej, Att ha en Porsche. Folk som kollar One Punch Man, de alltså, är ju ofta troligen mer online än folk som gillar Porsche, alltså bilar generellt. no, I guess. Ja, det är ju större chans att det finns någon som kan eller som har någon typ av interaktion med One Punch Man än en Porsche. Ja, folk som har en Porsche spelar nog inte Overwatch, bortsett från möjligen typ han NBA-spelaren. Och han är nog den enda som har råd med en Porsche. Yes. Sen fick vi lite ändringar till competitive. De ändrade demotion protection. Hur då? The demotion protection modifier has been moved from below the rank progress bar into the bar itself to improve visibility when a player is in a demotion protection state. Alltså, I guess quality of life change. Jag ser alltså onödigt. Jag fattar inte riktigt heller vad det är de menar. För jag har inte kört komp, jag har inte sett hur det ser ut. Men för sådana där så här changes med de bara ändrar visuals och sånt går inte direkt att veta vad de menar genom bara läsa texten. When the motion protection occurs, you will not be told when your rank, your progress is below that skill division's range. If you lose your demotion match, the skill rank adjustment will show only the adjustment from from that match, instead of the net total of the that match and the adjustment of a previous match. Igen. Jag känner bara att det är ordbajs, jag fattar inte vad fan det är de säger och det är irrelevant, helt irrelevant. Ja. Ganska oklart skrivet känner jag, för jag fattade ingenting av det där. Nej. Det känns De som berättar liksom... bara att de berättar bara att de inte kommer berätta för dig typ. Ja, Jag gillar första stycket, eller på punkterna som du läste tidigare, att de har removat den för att improve visibility. Och sen så punkten under så säger de att de inte kommer visa var du är någonstans. Ja, Vilken visibility då blir det? lite kontraproduktivt. Bra jobbat, Blizzard. Ja. New pressure competitive modifier.
This rank modifier appears for players who are at the far ends of the overall skill distribution. Okej. And Var en ny modifier som inte kommer göra någonting. Nej. Gött. for players who are very high ranked like champion, this modifier will show when you don't earn as much progress from winning a match or drop more progress from losing a match. Det Så här, igen, det här fan såg helt- jag någonting om, tror jag. En snubbe som han spelade en match och vann den matchen. Och han fick 1% i progress. är ju så att de visar då sån skit fast med en modifier istället för bara ge 1% utan någon förklaring. Ja. Så igen, irrelevant och changen kommer inte beröra någon. För det är så få personer som är i GM och champion att det inte direkt spelar någon roll heller. For players who are very low ranked, like low bronze, this modifier will show when you earn more progress for winning a match or drop less progress for losing a match. Alltså, pratar de bara om samma grej? För nu har de ju... Ja, det ändrar ju upgrade ingenting. och sånt Det enda det egentligen visar är ju att liksom de högsta och lägsta skillspelarna blir tryckta mot en mer average rank. där. Ja. Jag tror inte ens den där changen ändrar någonting med SR-gain. Jag tror bara den visar och berättar varför du får mindre eller mer SR. Ja, jag tror de pratar om att det är en liknande som Uphill expected battle och uphill volatile och sån skit. Ja. Group restrictions. Woo, för det var ett stort problem eller något kanske. Jo, Eh. jag skulle säga att det var faktiskt. Grandmaster can now group with 3 divisions to be considered a narrow group. Within 3 divisions. Champion can now group within 1 division to be considered a narrow group. Vad menar du med narrow group? Alltså att det är nära grupp istället för wide queue så är Ja. det väl mer Det blir precise att queue. alla blir typ i samma rank då. Så Ja. man liksom... Matchen. Ja, okej. Jag för mig du var så innan, men tydligen inte då. Nej. Matchmaking. When a player is currently on a loss streak, the matchmaker will try to avoid putting the player on a team that is statistically calculated to have a lower chance of winning. Det känns ju som att det borde Det är ju ha varit nice. från början. Ja. Jag antar att det hjälper mot att hamna på 40 game loss streaks. Ja, det... Att du... De försöker rädda upp en lite igen liksom. För det är inte kul att bara förlora, då blir man bara arg och vill inte spela spelet längre. Så de försöker rädda upp det lite genom att liksom försöka ge en win. Vilket både hjälper spelaren att må bättre Ja. men också att de får behålla spelare, Blizzard får behålla spelare. Att man inte bara quittar efter förlorat 5 så har man då en större chans att vinna den 6:e i stort sett. Det är så jag tolkar det. Ja, ja men det är så det verkar vara. Nu kommer vi in till de roliga grejerna. Hero updates. Armor health has been reverted to to provide a flat damage reduction of 5 per projectile, up to a maximum of 50% damage reduction. Det är ju som det var förut. I OV1, va? Jag tror det var så tidigare OV2 med, men sen ändrade de och nu ändrar de tillbaks. Mm. Men med andra ord, det gör att så här, Tracer, Reaper, Diva som skjuter massa småskott Mm. kommer bli mindre effektiva eftersom varenda liten pellet av de skotten då har damage, en hel 50 eller vad det stod, damage reduction på sig. Ja, 50%. Istället för bara som då förut bara flat, något så här, du skjuter och sen blir det någonting av det. Så Ja, bara nu per pellet så blir det mindre. Jag tror inte det kommer finnas supermycket mot så här burst damage. Nej, Men det är ju mindre det som är problemet. Det gör Det det kommer ju ju mindre hjälpa mot värt. spraygubbar som kan lägga ner mer pressure som Och i spraygubbar som var bra liksom så. Ja. Det kommer ju göra mindre värt för en tracer att stå och skjuta
Ryan i ryggen hela matchen. Liksom. Out of combat health regeneration changed from 20 health per second to 10 health per second plus plus 5% of maximum health. Alltså du Det är ju typ mest, ökar regen. den här changen är ju mest gjord för tanks, för att tanks har ju mer maximum health. Yeah. Och det var väl typ därför de gjorde det, för att det gick för sig för tanks att få någon effekt av den här passiven. Oh. Den har jag känt av när jag har spelat. Det är ganska nice ändå. Ja. Faktiskt. När man är väldigt låg på tank så känner man faktiskt av att passiven kickar in någorlunda. Ja, jag tänkte precis säga att jag har aldrig känt av passiven på tank. För det är sällan, om bara supporten är död så är det sällan du kommer undan för att kunna stå still i 5 sekunder och heala ändå. Jag märker av passiven på DPS, men det gjorde man ju innan den här changen också, för då kunde man ju flanka. Speciellt på flanker så märkte man av den, men på tank vet jag fan om jag tycker den har gjort någonting. Ja, det hjälper lite så här några fighter alltså om det är typ precis typ exakt har vunnit en fight så märker jag att det kommer upp i HP mycket lättare om båda supporten är döda. Det är fortfarande så här jätte nisch, förutom på boll skulle jag vilja säga. Boll tycker jag om den changen ganska bra. På boll kan jag nog se det fungerar bättre än på en tank som faktiskt är i fighten. Ja, som sagt, boll är ju mer out of combat än vad han faktiskt är i fighten. Jag tycker bara bra att out of combat health regeneration är en grej nu, för innan det så var det ganska jobbigt när man spelade flankers, så bara var tvungen att vänta på health packs för att få tillbaka sitt liv. Tank. Roll passive. Tanks now have a 25% damage reduction against critical headshot damage. Knockback resistance increased from 30% to 50%. Overall, jag tycker att det är en bra change. Vi får se hur pass stark den changen blir. Men jag tycker definitivt att rollen som är gjord för att stå och soka damage ska kunna soka damage längre än vad alla andra gubbar kan. Och knockbacken känns som att det makar sense på ett visst sätt. Större targets ska inte flyga lika långt, men jag gillar changen med 25% mindre headshot damage. För man kunde bli så jäkla smält innan. Alltså hur snabbt som helst om de har prickat HS. Så det är 3 McCree så är du redan död liksom. Nu har de ju ändrat på det. Eller gjort lite bättre. Knockbacken är väl fine. Kanske lite overkill. Jag tyckte 30% ändå dög. Nu gör man ju bara väldigt tråkigt för folk som reliar på knockback. Men environmental kills är typ inte en grej på tanks längre. jag har märkt det när jag har spelat lite att försöka pinna någon av kartan är nästan omöjligt utan att dö själv. Du behöver cancella så jävla nära kanten. Ja, timingen är så jävla off. Och så får du se till att daska till dem hammaren efteråt så att de flyger en bit. Ja, Lucius kommer ju ha tråkigt med det där. Men det är en så stark gubbe ändå att jag tror de klarar sig. De buffade ju, om det var förra patchen eller om det var patchen innan det, då buffade de ju boop damagen. Så den gör ju fortfarande rätt så bra. Ja, men boop damagen är lite shit same. Yeah. Eftersom de så här counteractade dem att när det fanns primary fire damage ändå. Jag tycker nästan om att Lucio inte gör så jävla mycket damage. Han gör så jävla mycket med hans speedboost och hans ult och väldigt mycket util. Det typ känns som att det är ingen support som har riktigt så mycket util som han, för det känns som aldrig Lucio är dålig så länge speedboost finns. Jag tycker det är kul så här i Plato neråt, kanske även Diamond neråt, så anser alla bara Lucio är fett jävla useless för att han inte bara är som Moira och pumpar healing numbers. För man ser inte på statsen att han har gjort något. Och det är svårt att säga så här i slutet av en fight om det var Lucio speedboosten som var anledningen till att den gick bra eller så. Det enda stället som den är lätt att märka av är ju typ om man rushar
Rakt ur span, springer rakt in på point med amp speed. Märker man ju av tydligt, men den gör ju ändå jävligt mycket nytta midfight och skit också. Som många lägre rankade spelare inte märker av och känner Nej, men därför att han det inte är har för de någon inte kan få impact. något slags nummer på det liksom. När de håller tab så vill de se numren för ja, annars är det inte bra liksom. Men så är det ju självklart inte. Men det är bara så lägre rankade spelare tänker. För att alla stats är typ hela spelet för dem. Sen i lägre ranker så har man ju inte en... man har inte sällan en komp man spelar. I många fall i högre ranker så vet man ju i alla fall vilka gubbar som funkar med vilka gubbar liksom. Kör man en rush-komp då har man en viss setup av gubbar tillsammans med Lucio. Och då är det ju lättare att se någon form av progress på det. Men i lägre ranker så är det inte alltid man har det. Man kanske har en Lucio och en Zenyatta tillsammans med en fucking, jag vet inte. En Hanzo. Ja, precis. En Hanzo, en Widowmaker och vad ska vi ta i med? Doomfist. Doomfist, ja. Liksom. Där kommer du aldrig se att Lucian gör någonting. Nej, för då vill ju halva laget halva laget vill liksom stå och chilla och halva två av dem vill liksom hoppa in. Så då hoppar de två in och dör och sen undrar. Och medan det så kanske det fiendelaget typ en Winston eller någonting som bara smälter backline för de har ingen YouTube där bak. Ja, så kommer det i chatten. Where is tank? Where is Lucio swap? Något sånt där. Yes, vidare. Junker Queen vart buffad. Commanding shout can now be activated while using other abilities. Cooldown reduced from 14 seconds to 12 seconds. Ja, det är ju mer en quality of life än en buff ska jag säga, för det känns bara konstigt. När man försökte så fick man inte lov att commanding shout. 2 sec reduced cooldown är massivt. Jag skulle säga att kunna aktivera den med hans andra abilities också jävligt massivt. För det var ju, visst det kändes clunky, men det var så jävla många gånger man dog mid axe-swing bara för att man inte kunde trycka skift. Eftersom tank var så squishy innan den här patchen också. Så nu med mindre damage med armor changen, visserligen hon har inte armor så det spelar ingen roll. Men med HS changen så kan hon överleva mer. 2 sekunder mindre cooldown, vilket ger mycket mer uptime för speedboosten och overhealthen. Men också kunna aktivera den mid axe swing så att man kan procka sin bleed och regiona HP på så sätt. Gör henne mycket mer playable, tror jag. Ja, definitivt. Ja, för grundkonceptet är ju Junker Queen ändå. Utan hennes commanding shout är hon ju ganska squishy. Hon är ju typ väldigt squishy. Hon är ju som en bastion som är i turret mode. I stort sett. Fan är armor, det har inte hon. Så det blir, han är armor och sen tar hon ju reduced damage. Ja. Och du har ju mer experience med att spela Junker Queen än jag har åtminstone. Jag spelar aldrig Queen. Nej, men det är så många gånger man dog bara medan man poppade ult eller medan man var i mid-axe-swing. Det var inte trevligt. Kan du shouta medan du ultar? Jag tror du kan det. Ja, jag har inte testat, men man kan nog det. Det är nice. Det ska man kunna göra nu i alla fall. De buffar Sigma. Gravity Flux no longer requires a line of sight to the center of the effect. ES change. Alltså helt enkelt väldigt huge change för Sigma. Du kan nu använda hans ult genom väggar basically. Ja, jag har redan sett klipp på det typ där på Circuit Royale till exempel, där precis innan man går in eller vad man ska säga. Där ultan 2 pers där, det är typ som en vägg som går in där vid den där pelaren ju. Ja. Så är det ganska smal vägg däremellan. Så jag såg när han ultade 5 pers och 3 av dem var på andra sidan av väggen, så jag vet inte riktigt hur de tänkte där, men den var onödig. Han behövde ingen buff. Och Sigma är, eller jo, han är redan väldigt solid. Den starkaste tanken. En av dem åtminstone. Ja, topp 3 i alla fall. Han är bara väldigt solid. Den här changen kanske tryckte han lite över edgen ur den lite för. Men alltså fine. Och buffan, liksom det är väl vad det är. Men det finns ju andra gubbar som behöver buffs mycket mer än vad Sigma behöver.
Jag tror det var mest så här för att man såg mycket clips för att det var typ så här bara jättesmala väggar som folk stod bakom och så liksom då händer det ingenting med dem. Det kanske Ja, men skulle det, gjort mer om en bugfix, LOS-check på det liksom, istället för att man kan ulta folk genom väggar. Nej men LOS-check, det betyder ju att man behöver reworka maps och det tar lång tid och är ju jävligt jobbigt tycker de. De tog bara den lätta vägen för att buffa hans ult, men ja. ja, om de ska Jag göra tror att det hans är ult går igenom väggar så kan lika gärna Divulten gå igenom väggar. Det är ju nästan samma sak. Ja, eller i alla fall så att den inte blir blockad av en jävla lamppost. Ja. Man kan ju ta bort sådana här små hitboxes, men alltså den borde inte gå igenom hela jävla väggar. Ja, det var så jag menar också. Alltså de här jättesmala hitboxarna som man tänker, vad fan träffar inte det för dem liksom. Men alltså att den går rakt genom väggar, det känns ju bara... Att det finns ju, om man går i practice range så finns det ju de här 2 bottarna i starten. Och så är det ett litet rum under där de bottarna står. Du kan till exempel ulta i rummet under. Och de bottarna som står med golv/tak emellan kommer bli träffade i alla fall. Det känns som lite PS. Helt onödig change, uncalled for, och jag ser inte varför de tyckte de behövde göra så. Men det var det. Japp. Boll, allas våran favorittank. Grappling claw impact damage increased from 50 to 60. Pile drive. Pile driver movement lockout duration for enemies increased from 1.5 to 0.75 seconds. Så basically han kan låsa movement i, vad är det? Ja, när han pallet driver dig så kan du inte röra på dig på en halv sekund. Nu kan du inte röra på dig på 0,75 sekunder istället. Ja. Och Vilket är konstigt. damage, minefield damage increased from 130 to 165. Explosion knockback increased from 5 to 10. Så de dubbla knockbacken. Alltså, jag tycker lite så här, visst han kan behöva lite mer damage och sånt i vissa saker, men jag tycker explosion knockbacken från Minesen är lite onödig eftersom att redan nu om man råkar gå in i en mina så kommer man bara studsa in i en till mina. Så nu är det garanterat att man dör av det. Ja, nästan. Grejen med boll, jag tycker inte om boll, för jag tycker det är en av de här karaktärerna som inte riktigt spelar spelet. Jag tycker det är skittråkigt att bara behöva... Alltså det känns inte som han gör så mycket förutom att bara irritera en. Han åker Liksom... bara in, petar på det, sen så sticker han därifrån, så kommer han tillbaka bakifrån. Man är liksom designad för Overwatch 1. Han är liksom inte designad för att vara själv på tank. Nej. Det känns som att det är ett problem med en del av de här gamla tanksen i alla fall. Ja, de gamla off-tanksen har det problemet. Jo, de kan inte riktigt main tanka på det viset. Nej, vilket det var Saria, Road Dogg, boll. Möjligen, alltså nej, jag skulle ändå inte säga nej, Diva funkar. Hon funkar. Men så här, boll, fine, Buffan, han var en av de svagare. Ja. Men alltså han, som Hampus sa, ni bara så här aids att spela mot. Det är lite samma, det är också svårt att veta med bollchanges. För han spelar på ett så annorlunda sätt. Man kan inte direkt bara se på numren om han kommer bli bra av det. Så där måste man ju vänta några veckor efter patchen har varit för att liksom få en känsla för det. Men han, enligt mig, lider lite av samma sak som Mauga. Att spelet är bara väldigt tråkigt om han är bra. Ja. Som Mauga är bra så är det spelet väldigt tråkigt. Och Rissa är bra, spelet väldigt tråkigt. Vissa tanks bara spelar på ett sånt sätt som gör att man inte direkt kan göra något själv för att countera det, utan man bara behöver swappa liksom. Ja, hela laget måste ändra sin playstyle för att kunna countera tanken i så fall. Som med Mauga, spelade du inte Mauga när Mauga var som bäst, var bara GG. Ja. Ja, det var ju den där grabben som lämnade en match och gick ut och köpte han för att kunna competa liksom. Ja just det, han köpte Battle Pass mid-game och rejoinade för att han skulle kunna Spela Mauga. Det är en bra change som jag gillar med säsongen som gjort nu, att de gör gubbarna gratis, för det är bara sånt ska man ju aldrig behöva göra. Nej, men Nej, man ska inte pay to win sätta på det bakom. viset är så jävla dumt. Man ska inte låsa gubbarna bakom paywalls och sånt skit om man inte har gjort det förut liksom. Alltså det förstör ju hela comp credibility på något sätt
vissa gubbar bara var låsta för bara oj, du har inte spelat tillräckligt mycket den här säsongen, eller oj, du har inte kört Battle Pass, det är synd för dig. I så fall, om man ska låsa karaktärer bakom en paywall, då ska det bara vara cosmetics som ska låsas. Du ska alltid kunna spela gubben, men i så fall skulle du inte kunna låsa upp några cosmetics till den. Om man ska ha en paywall. Det är fullt värdelöst att göra så, men det är liksom... Jag tror, eller det var ju garanterat så, de såg på andra så här hero shooters som Rainbow, om man klassar det som en hero shooter, Texas, League, det är de två jag kommer på nu, men där är gubbar locked. Sen Valorant också. Där måste man ju köpa gubbarna. Men skillnaden där är ju att det inte direkt... Du kan ju inte byta gubben mid-match. Nej. Du pickar den gubben och sen är det den du kör med. I Overwatch, om någon gubbe pickar som counterar din gubbe, du kan gå till span och byta. Men om du då inte äger den gubben så kan du inte göra någonting. Det var det som var i fallet med Maga. Att i Overwatch så har ju alla gubbar olika förmågor och sånt. Och du kan byta mid-match och skit. Liksom i Rainbow, visst alla har olika förmågor. Men liksom självaste core-konceptet av spelet, att du ska skjuta andra med vapen, är ju fortfarande där. Och alla har ju tillgång till vapen som gör samma sak i princip. Ja, det är liksom one-tap headshot-spel. Så liksom, det spelar inte riktigt... Alltså det... Bra liksom, teamcomps är också viktigt i Rainbow, men alltså annars kan det bara klicka en grabb i huvudet. Liksom. Det kan du inte riktigt göra. Liksom, du måste inte använda dina abilities. Liksom, i Overwatch är det typ, använder du inte dina abilities så throwar du. Det där med Valorant också, liksom... Karaktärerna är där bara för att ge liksom en cutting edge, men gunplayet är ju core. Det är huvudsakliga. Ja, det är coren av spelet. Jag vet inte hur det är i League, om det finns hard counters, jag har aldrig spelat, men... Jo, det gör det, men det handlar mest om typ vem som får typ picka sist, och det är ju lite mer av en core bekymmer på det sättet. Men alltså, om du inte äger en gubbe, det är inte hela världen. Det finns så många, liksom, det är typ 200 gubbar i spelet. Ja, det är alltså hur många gubbar som helst, så det spelar inte roll på samma sätt. Det kommer alltid gå att kunna counterpicka, även om man bannar alla gubbar liksom. Ja. Sen de flesta League-gubben och har också här, om du är tillräckligt bra på en gubbe så kan du ändå vinna mot mesta. I Overwatch så känns det som att vissa gubbar bara kan du inte vinna mot om du inte väljer rätt. Nej. I alla fall inte på... Alltså det går väl visserligen på DPS. Alltså Mercy är ju en annan femma. Hon bara gör ingenting, punkt. Men typ Winston mot en Diva, Reaper, Bastion, Zenyatta, Ana, det är GG. Det går ju inte att spela det liksom. Så fort du hoppar in så är du död. Jag tror också det här Mauga-bekymret vart så boostad också, eftersom det bara är en tank. Och då märker du av, alltså om det går dåligt för tanken så märker du av det väldigt mycket mer. Jo. Yes. Känner vi oss färdiga vid den punkten? Ska vi gå vidare? Ja, yes. Nästa tank som varit buffad är Zarya. De buffade Graviton Surge, hennes ult. Radius increased from 6 to 7 meters och duration increased from 3.5 to 4 seconds. Alltså mer range och längre grav. Personligen tror jag inte det kommer ändra hennes position i metan ett dugg. Nej. Alltså det är bara lite nice quality of life liksom. Får lite längre stun, men alltså det är ju inte så här en game changing change. Alltså hennes core-problem ligger inte i att hennes abilities inte gör någonting. Det ligger mer i att hennes lag blir mycket mer öppet och lättare att döda. Ja, det enda gången man har bekymmer med en Zarya, det är typ när en småre sitter och fucking suger på orben och fucking anledning så blir det en tanksmält, men annars så är det... Ja. Hon är samma problem. Hon var ju off-tank OV1 som vi nämnde tidigare. Samma sak med Road Dogg liksom det. Problemet är inte alltså gubben själv, det är vad de inte erbjuder sitt lag i stort sett. Ja, det är liksom, de är liksom inte riktigt gjorda för Overwatch 2 känns som. Nej, precis. Nej. De är liksom bara portade från Overwatch 1. Ja. DPS. De buffade Junkrats Primary Fire.
Impact damage increased from 40 to 45. Total damage increased from 120 to 125. Kanske inte Alltså, någon mega change direkt. nej, alltså så länge de inte lägger tillbaks one-shoten, Nej. vilket jag inte tror det där gör, va? Nej, det ska gör det göra. inte. Så ändrar det väl ingenting. Mer än att han bara breakar Reinhardt shield snabbare. Ja. Ja. Jag är bara glad att Junkrat inte är med. För jag tycker också det är en av de här gubbarna som inte riktigt spelar spel. Det känns som att man bara står och håller in knapp i en jävla krok och liksom är banan bra för det. Då kan man knappt gå förbi. Det är så jävla tråkigt. Mm. Echo. Basically du ultimate gain multiplier while transformed increased from 4 to 4.5. Alltså du när du har dupat någon så får du ult snabbare. Mm. Jag tycker sen de ändrade det här med att hon kopierar tank så tycker jag det är sjukt fine. För förut så var det hon ju bara en stor fucking vägg efter hon fick hela tankkåp. Sen efter det så tyckte jag att det har varit så jävla farligt med kult faktiskt. Så det är ju inte mig Nej, så mycket. alltså den är okej. Mm. Igen bara, hon var inte svag Nej. innan. Så jag ser inte varför de kände och ville gå ut ur sin väg för att buffa just henne över andra gubbar. Men jag tror inte det är en Det kommer ju game-breaking change. egentligen bara göra det också att hon får ulten snabbare. Det kommer ju inte göra så att hon får liksom mer ult. För man brukar få av typ en ult under Echoes. Ja, det är väl mest på att de tyckte att vissa ult var så här Ja. lite för svåra för att få inom tiden. För vissa de får typ så här ulten med 2 sekunder kvar, då hinner du inte ens få ulten typ. Nej, Nej. precis. Nej, det är okej. Men bara, ja. Hanzo. Hans drake travlar fortare basically. Jag vet fortfarande inte om det är en buff eller inte. Så Ja, det är osäkert. Ärligt talat. den funkar ju inte lika bra som ett zoning tool nu, men den gör väl Nej, det är mer fan damage. sämre. Jag Den gör ju inte mer damage. Nej, den gör inte mer damage. För Nej, den, men den alltså åker den- igenom snabbare. Så den choken som du vill ha, den är ju mindre choken som du vill ha den i. Ja. Ja, Det är typ mer om det är typ så här. Alltså ibland typ så poppar den ult ifrån span liksom. De håller på att contesta payload eller någonting. Men det är lite mer skitsam. För jag brukar ju mer använda det för typ kontra andra ult. Typ som typ Kitsune Rush brukar eller Bup Window brukar vara ganska nice att ha en ult i. Nu så åker den bara igenom mycket fortare. Så jag vet inte varför de tyckte att det var en buff. Nej. Jag tror de Jag bara skulle ville vara så göra här- det lätt mer av en DPS-ult. Men ja. jag tror Jag de vill glömde att man bort ska- att de behöver ändra hur lång den är. Liksom, Ja, hur lång de själva måste- draken är. Ja. De vill att man ska skjuta den mer på fienden än att zona fienden. Ja. Det är inte så, jag tyckte inte att draken var ett bekymmer på det sättet heller. Så jag vet inte riktigt. Draken är en av de sämre DPS-ulterna skulle jag säga. Ja, Ja, den har ju absolut inget value i jämförelse med andra bättre DPS-ults. Nej, det känns som efter de tog, även innan också så var han så väldigt situation med sin one-shot. Men sen efter one-shoten, vilket jag tycker om i och för sig, för det är så jävla tråkigt att bara bli random dinkad. Mm. Men jag vet inte om de vill lägga mer damage någon vart eller ändra någon cooldown kanske. nej. Men det här med draken var bara konstigt. Mm. tycker bara inte snipers borde vara meta någonsin. Widow Nej. Hanzo borde aldrig vara meta. Snipers med one-shots i ett spel som Overwatch, det passar inte på det viset som det skulle Nej, Nej. det bryter så jävla, på så jävla konstigt sätt. Ja. För det är ingen idé om en healer om man bara är död hela tiden liksom. Ja. Och förut var det ändå mer fine. Så sagt, om man hade 2 tanks skulle man liksom ha 2 sköldar. Då märkte man inte av dem lika mycket. Nej. Ibland så känns det nu, om de har en bra Widowmaker och din tank inte spelar någon sköld, då kan det kännas så jävla GG ibland. Mm. Ja, Widowmaker är den enda Starta. karaktären nu som i stort sett kan solo-carrya på en helt annan nivå än alla andra gubbar. Ja. Vilket inte passar in i... För liksom det är också skillnaden mot så CS och Val. Det är galet mycket lättare solo-carrya i CS Val. Tänker jag, för du kan ju bara one-tappa alla. Liksom det spelar ingen roll. Du kan ju plocka hela laget om du är bra nog. Ja. Jo, du kan inte göra det om du inte liksom kör typ från champion ner i brons. Då kanske du kan det, men det är ändå jävligt svårt om de använder abilities på det liksom. Det enda gummen du kan det är ju på Widowmaker, för hon kan ju stå crossmap och klicka huvuden, som i Val och CS. Men det är ju för att alla spelarna är team coordinated, fast Overwatch kräver verkligen team coordination för att ett lag ska kunna ha en chans att vinna liksom.
Overwatch är liksom oftast det enda spelet där det faktiskt bättre laget vinner. Ja, Och inte bara de bättre spelarna. det är väldigt sant. Liksom, du kan vara väldigt mid mekaniskt sett, men om du har kommunicerar, använder abilities, komboar, så vinner du mer än bara folk som aimar gudalikt men springer runt och tror att det är deathmatch liksom. Ja. Förutom på Widowmaker. Förutom på Widowmaker och förut Hanzo, men inte längre. Mm. Support har de bestämt sig för att buffa Brig. Oj. Fast det är ju mer av en quality of life skulle jag säga. Det gör ju inte... Visst, det gör ju som kan få stunden direkt efter. Fast jag tänker majoriteten av Brig-spelarna brukade väl ändå spara sin shield bash till de poppar ulten. Det de alltså har gjort med Brig är ju då att när hon ultar så resetar hennes shield bash på alltså När man använder ulten. Så att om du använder shield bash, poppar ulten, så har du shield bash igen. Jag vet inte, det känns som att jag aldrig möter en Brig, så jag har inte så jävla mycket att säga till. Det kommer inte göra henne något bättre direkt. För allt, Jag tror liksom det kanske finns risk för det. Jo, jag tror nog att för en bra Brig kan ju då dubbelstunna dig och hålla dig. En shield bash gör ju 50 damage, men det gör väldigt mycket damage vill jag. 50 tror jag det är, jag är inte helt säker. 50 och sen slår de dig mellan kanske någon gång, eller slår shieldbashar. Det är kanske 75, jag vet inte vad hennes slag gör, kanske 80 då, något sånt där. Och sen shieldbash direkt igen i ult. Så gör det lika mycket damage. Sen stunnar dig. Så kan du slå whipshotta, det är one shot combo igen tror jag nästan. Ja. Med ult så kan det nog vara en one shot combo, i alla fall på squishes. Vilket ger mig väldigt mycket OV1 flashback, så jag är orolig. Ja, snälla inte stark Brig igen. Den gör ju faktiskt 50 damage, fast nu måste ju komma ihåg att de gjorde en durability patch ganska nyligen, så att alla har ju mer HP. Ja, jag vet. Ja, jag alltså, måste gå in och testa det. Men chansen finns ju fortfarande att det är en one-shot combo tillbaka, fast jag tror inte det. För den första shieldbashen stunnar ju inte heller, och om man har en movement ability då kommer man ju bara skaffa den där distansen mot Brig liksom. Fan om du hinner inte. Jo, för hennes ult har ju en animation när hon ska... Jag tänkte säga, det beror på hur lång tid det tar för henne att bli klar, eller om du kan shieldbasha direkt eller inte. Jag tror du kan. Ska vi pröva? Jag är inne på Overwatch. Okay. Jag kan kolla. För det är ju en liten animation. Jag har ju spelat lite Brig och jag kommer inte ihåg, men jag tror inte det går. Jag ska shieldbasha ulta, så försöka basha igen. Ja. Ja, men jag tror du kan hålla kvar skölden hela tiden förresten. Du behöver inte släppa den då. Okej. Training. Det tar väl typ 0.25 skulle jag säga. Ja. Så får jag vänta på att ulten är klar. Så jag håller bara uppe skölden och sen bashar och sen... Ja. Chilla. Så. Ja, det är tight. Om du... Kan du byta gubben till typ Soldier? Så att vi har en gubbe med standard HP. Sen plocka ult. Sen slår du ett slag, shield bashar. Håller kvar shield, poppar ult, shield bashar och sen slår whipshottar. Nu var det helt plötsligt jobbigt, jag kan inte ens one-shot. Slå en gång först och sen så shield bashar du ultar. Sen shield bashar du med ulten och sen slå whipshot. Okej. Japp, GG. Det är över. Kul det där. Ja, det är i alla fall ingen stund som det var i OV1. Jag tror inte det kommer vara lika illa, men jag tror fortfarande det kan kännas jävligt onajs. Det kommer definitivt vara ett problem i högre elo. Ja, högre elo kommer det nog bli ett större problem än i liksom med medal ranks. Det är om man får de här giga one-tricksen i plat eller i diamond. Som det kan bli jobbigt.
För det är så mycket Fast mixed minsta skill mängden där. healing lär ju ta bort hela one-shoten, så om man inte är helt ensam så borde man kunna klara sig. Vi får se helt enkelt. Ja. Det är väl typ mer om man catchar någon nu som är lite out of position så kan man bara smacka den över huvudet. Men då måste man ju använda ulten också, den är inte tillbaka instant. Nej, det är det jag tänker på också. Det beror lite på. Jag vet inte hur... Hon har väl ganska average ult. Ja, Alltså, hennes ult är lite konstigare än alla andra support-ults med. Det är inte som att du kan poppa den för att rädda någon som är låg, utan det är mer initiation ult. Och om du då kan initiation med ett fet jävla one-shot combo så är det bara ännu lättare att vinna fighten. Ja. För det är inte som ett loser beat eller en trance som du använder för att heala någon eller rädda någon. För hennes grej tar ju tid att bygga upp. Det känns också som en sån här grej. Fan, vad ska vi ändra med den gummen? Jag har ingen aning. Jag gör så resetar, I guess. Ja, men det kändes som många changes var så. Typ Hanzo-changen är jättelustig. Junkrat-changen, den ger ju inte han direkt någon samma one-shot sak som han hade förut. Så det är ju liksom... Det känns som att de det är ville så bara stort. få ut den här... Alltså de ville få ut tankpassiven så bara fan vi behöver en patch också. Ja, men de slängde bara på lite skit Lite som så. var jätteonödigt. De enda två jag faktiskt så här, tycker de här är faktiskt ganska nice. Det är väl Junker Queens och Echoes. Ja, Junker Queens är nice. Echoes är väl go, men inte så nödvändig. Ja, men nej. Och tankpassiven jag är lite då? bias till Echo också då. Ja, det är som sagt det är typ tankpassiven plus moms som jag tycker de kunde ha lagt in det. Men, ja. Ja, Junker Queen-buffen och bollbuffen tror jag de enda två changerna här som faktiskt var genomtänkta. Ja. Det lär det nog vara. Det är också de som har de lägsta punkterna och liknande. Så. Ja, de andra ändrar ju bara ult i stort sett. Alla förutom Junkrat som bara får lite mer damage. Sen har de fixat lite generella buggar. Ja, det är ointressant. Ja, de fick ju disabla Mythic skins häromdagen. För när patchen kom ut så gjorde Mythic skins att hela spelet kraschade. Nu är de tillbaka i och för sig. Men jag fattar inte hur sånt sker ens i första Nej, det är ett företag som är värt så mycket med så många developers bara det här Mythic skinnen med den nya Mythic hoppen som har lagt in. Nej, det pajar spelet. Ja, men det var Dan som jobbar med att leverera kaffe som snubblade över... Någon hamster sprang på någons tangentbord och sen vart det jobbet. Men de har fixat buggar på Eichenwald, Samoa och Shambali. De har fixat en bugg med Mercy Skin och fixat ability buggar med Venture där hon kunde vara under marken hela tiden och med mera. Buggar jag aldrig märkt av så jag kan inte direkt. Nej, det här spelet känns ganska relativt polished ändå ska vi säga. Det man encounterar inte så här hyper mycket buggar man känner. Nej, jag har stött ställan på. Där Sigma kunde flyga i all evighet. Ja, och när Tobbe hade unlimited overload. Ja. Men det brukar vara ganska duktiga på att kill switcha i och för sig. Men... Och när Bastion hade hur många skott som helst. Ja, just det. Ja, men den buggen blev vi också. Det var lite skoj. Ja. Fan vad folk var chockade. Men jag bjössade Torbjörn-buggen också. Vad fan, jag bara springa iväg med. Just det var då man typ höll in knappen eller något, så fick man en till. Mm. Det var kul, det var faktiskt Tobbe. Ja. Blizzard, snälla buffa Tobbe, jag tycker det är snälla. Inte jättemycket, men bara han är inte lika mycket av en tank shredder som han är nu. Ja. Så länge de buffar själva han och inte hans turret så att det tar lite skills att utföra någonting så är det väl okej. Jag ska inte vara tvungen att liksom så här sida-nerfa på konsol för att de är så jävla kassa på att skjuta turrets. Och den hade aimbot. I och för sig där kontroll det spelar nu också, jag har märkt. Ja. Aim assistant är crazy. Look at you.